Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TV:n så. En YouTube-show för dig att ha och titta på i smyg när du inte vill se samma sak som barnen vill titta på. Christian Hedlund heter jag. Den här showen har hållit på i 2 år, så behöver du mer material om du tycker om det du ser här, så finns det i spellistan här på kanalen. Varmt välkommen! Idag så har vi begett oss in i retroträsket igen med ett spel som jag hade som liten och jag och min syster hade. Och det är faktiskt den kassetten jag spelar ifrån här och nu. Det här är Game Boy-spelet Super Mario Land 2 som du ser demonstreras på skärmen. Det är helt otroligt, men jag vill passa på innan vi sätter igång och visa. Jag kan säga så här, är du intresserad av att se hur jag spelar det här, så finns det ju en YouTube-show tillägnad medlemmarna på min kanal som heter Hedlund Retro. Läs mer om den under medlemskapsfliken och i trailern som finns här på kanalen, bara att du kollar på de senaste uppladdningarna. Om du är intresserad av att se hur jag spelar det här. Men jag vill visa en liten trevlig grej. Man kan nämligen göra så här. Gå tillbaka och ändra lite spel. Den kan nämligen simulera en Game Boy, eller emulera som det heter, en Game Boy. Men jag kan också använda till exempel det färgschemat som Game Boy Advanced SP hade. Och då ser det ut, oj, så här när man spelar. Jag vet inte om du hade en Game Boy Advance, jag hade bara original Game Boyen. Men den här fyllde ju i färgerna. Och jag vet inte riktigt, jag tror att det är helt korrekt så som det såg ut på Game Boy Advance. När man stoppade i gamla Game Boy-spel i. Men oavsett om det är rätt eller inte, så känner jag spontant att det här är inte riktigt så jag vill spela mina Game Boy-spel. Utan ska jag spela dem, då ska de se ut som de gjort, som jag minns dem. Så jag går tillbaka och ändrar det. Det ska vara svartvitt. Farbror vill ha svartvitt. Så. Original Game Boy. Bra. Nej men gud, jag glömde ju jag. Det där är original Game Boy. Den gröna skärmen är ju faktiskt grön. Ska vi köra så här? Det är kanske det vi ska göra. Det finns en gråskala också, men den såg du ju i början. Ska vi ta... Why not? Det är så här vi satt och spelade i bilen på vägen till landstället. För oss, mig och min syster, så var det Game Boy Pockets. Vi hade sån silverfärgade som vi spelade på vägen till Dalarna. Så det var en resa på 3,5-4 timmar ungefär. Ja, Super Mario Land 2. Jag har inte Super Mario Land 1 än, jag håller på att buda på det på Tradera. För jag skulle vilja spela det. Men jag menar, Super Mario Land 1 är ett sånt... Det kan vi prata om då, men det är ju verkligen ett udda spel på grund av att det utvecklades så tidigt i Game Boyens livscykel. Så tvåan är väl egentligen det bättre Super Mario Land. Hade du det här? Kunde man göra så? Ja, det kunde man. Kan man bära den där? Oj, ja, ja. Just det, man tryckte ner. Jag spelar ju med en Nintendo 8-bitars dosa nu, vilket funkar utmärkt eftersom det var så Game Boyen såg ut också. Sänka lite mina lurar, det var väldigt högt. Just det. Så där kunde man göra. Men gud, jag tror jag klarade det här på den tiden det begav sig. Jag är inte 100, men jag tror jag gjorde det. Men på något sätt, och jag vet inte om du håller med såklart. What the hell is this? Oj vad det laggade till. Okej, 10 hade jag säkert fått ett extra liv. Ja, titta där, 5. Hur mycket mer Mario det här än är än vad Super Mario Land 1 var, så finns det någonting med musiken i Super Mario Land 1 som är helt... Just det. Som jag gillar mer.
än Super Mario Land 2. Jag säger inte att musiken är dålig, men det är någonting med det första spelet där som är fantastiskt. Det är därför jag vill ha det och spela det. Hade du det här? Satt du på någon semester och spelade det här? Och vad hade du för Gameboy-maskin? Jag skulle vilja veta. För som sagt, jag hade Gameboy Pocket. Mina kusiner hade original Gameboys. Det var där jag sprang på Gameboy första gången. Just det, här kunde man... Kaninöronen, ja. Nej! Sämst. Oj, kunde man välja här, va? Och hjälp. Här kan man... Va? Här är helt miss... Helt glömt bort. Just det! Ja. Här kunde man ju faktiskt förlora ordentligt på om man kom in med en... och fick en svamp. Så hade man någonting bättre, liksom. Gud, den här, jag minns inte den. Knappt den här över... Det här minns jag. Det här minns jag väl. Men du, ska vi byta till gråskala igen? Bara för att se om det ser... För i mina ögon så ser det nästan mer ut som om jag minns det. Även om Gameboy-skärmen var grön. Vi gör det. Så. Ja, men det här känns lite bättre. Just det, man kunde plocka upp mynt i Mario Land 1 med sin lilla... Det var ju inte eldbollar, det var ju med någon slags studsboll. Det kunde man inte göra här, okej. Okay. Det är ju mer likt ett klassiskt Mario-spel, Super Mario Land 2, än vad, som sagt. Och den där nervösa jag där, vad det nu är. Igelkottish. Spritesen är grymt stora, det kommer jag ihåg. Också i jämförelse med Super Mario. Alltså Super Mario Land. Så var ju spritesen enormt stora i Super Mario Land 2. Nu måste jag ju bjuda hem Super Mario Land 1. Vi måste ju kika på det, eller hur? För jag tror att nästan vi är fler som har minnen med det än den här, va? Jag har också Super Mario Land 3 som heter Wario Land. Men jag tror... Berätta om det här i Hedlund Retro, men... Jag tror att det spelet sitter kvar i min lilla systers Gameboy som jag inte vet var det finns någonstans. Och inte hon heller för den delen. Så jag har bara kartongen med mig till kontoret här till samlingen. Så att jag ska lösa det. Wario Land ska jag försöka lösa. Jaha, där kommer jag inte in. Frameraten är... Men det är mycket möjligt att det laggade så här på den på Gameboy också. För att jag menar... Det kan vara emulator naturligtvis, men... Om en skruv in i mål, vad säger de om den? Och det här är spännande också. Den kommer bli... Nej, det kommer bli en blom. Nej, det kommer bli en svaff. Men blir jag stor nu bara? Det där är ju röv. Det är ju röv att få börja. Och den här gillade jag. Musiken. Förlåt. Kofisk eller fiskko? Den är ju mer fisk än ko, eller? Är den mer fisk än ko? För den simmar ju ändå i någonting som liknar någon slags vätska. Och det då måste ju vara, då är det ju en fiskko. Men den har ju mer utseende som en ko än vad den har en fisk. För den har hornen, fläckarna, öronen. Och sen kommer det liksom en liten fot eller fena. Och sen en skärt. Fiskskärt. Så jag, fisko? Kofisk? Kufisk? Berätta. Och nu är den utrotad i alla fall. Så Mario... Nice work. Extra liv, va? Konstigt med extra liv som hjärtan, men jag förstår ju också att det är betydligt tydligare än att ha massa olika svampar i svartvitt, liksom. Det är därför man inte hade dödssvampen, så här. Men det var ju bara i Super Mario 2 japanska.
Wow! Som också ska spela på kanalen vid något tillfälle. För jag har den på en Mario-samling såklart. Du som kan din Nintendo-historia så handlar det om Mario Collection. Titta! Jag tror jag hittade en hemlighet. Som inte var någon jättesvår hemlighet, men det var en hemlighet. Ja! Nu ska vi se, hur gjorde man det här då? Okej, så gjorde man. Ah, jag trycker. Snyggt. Berömde jag mig själv. Nej, det är det som är fantastiska med den här maskinen, retron, att jag faktiskt kan spela mina gamla Gameboy-spel också. Och på en stor skärm, för den delen. Och sen att kunna skapa den här typen av material är också fantastiskt. Det passar så bra in i Barnen har TV:n, så. Okej, kaninören är fruktansvärt nice. Jag gillar dem. Hot take. Nu tar jag bara direkt, bara, oh! Oj. Du vet vad du såg det. Du vet. Ja, du vet vad du såg det. 3 extra liv. Nice. Men betyder det här att man kunde gå till andra världar och beta av dem som man ville? För det konceptet kan jag tycka är ashäftigt. Just det, det kunde man. Det här är ju bättre på den här vattenbanan än vad flygegenskaperna. Det måste jag ju säga var ju jäkligt häftigt att kunna välja så tackla spelet i sin egna ordning på något sätt. För så var ju inte Mario-spelen. Wow! Han gick inte att skjuta. Good to know. Ja, det är tydliga alltså, man tänker på att jag tycker att de ser sjukt tydliga ut och de är ju väldigt stora jämfört med Nintendo-spel om man säger dem. Men Gameboy hade ju sin lilla skärm och då var man ju tvungen att vara tydlig såklart. Och det görs väldigt bra. Aj, där borde jag ju kunna räkna ut med vänster skinkhalva att det skulle hända. It's a me, a mini Mario! Gräddfil! Det var ju det jag trodde han sa i den enda gången typ jag spelade Super Mario Kart på Nintendo 64 när jag var barn. Så sa han någonting när man väljer så här okej, säger han ju när man väljer gubbe tror jag. Men jag trodde han vid något tillfälle sa gräddfil och jag vet inte varför, men du vet, because I was a kid. Lite så. Men gräddfil gissar jag att han inte sa. Det är inte jättelånga banor. Det här är perfekt resespel på vägen till landet. Nej, sitter den. Du ser. Vad ubåt är, jag kommer ihåg den. Men jag vill se någon mer. En till zon vill jag se. Se om jag får tillbaka någon nostalgi. Det här kommer jag ihåg. Just det, så gick det. Oh, hjälp! Får mig att tänka på... Oj! Nu laggar det. Nu är det mycket på skärmen. Får mig att tänka på...
Mega Man? Kanske? Nej. Är det här ett rakblad? Det känns högst otrevligt ett barnspel. Okej, vi hoppar en... Ajajaj, det gör vi inte alls det. På huvudet, jaså? Det är så vi gör. Nej, men det var inte dit vi skulle gå. Hej, hej, hej. Ja, det är enda sättet att få den där plingan. Den där. Det känns som att jag fuskar mig genom banan bara. Och det är ingen speciell speed genom att B-springa i det här. Oh, här inne fanns det mynt. Men jag har kaninöron. Jaha, och så fick jag en ny så. Ja. Och hör du begränsningen i Gameboy? Alltså att om jag tar för mycket ljud... så försvinner musiken lite grann för att det fladdrar öron och det är pengaljud. Det är för mycket liksom. Spännande. Mario Sonia. Jag tycker det blir direkt, du vet, det händer. Det bara händer. Mario Techno, if I ever heard it. Ja, jag går tillbaka och ser om det är någon mer zon som är sådär. Bara klickar. Ja då. Ja då. Ja, ja då. De här Jason-maskerna! Vad i... ja, den där är nog bäst att ha här, hörru. Eller Jason-maskerna. Hockey-maskerna. Texas Chainsaw, kanske? Chainsaw-maskerna skulle jag säga. Inte Jason. Han hade en annan mask, han. Men det känns lite... inte Mario. But I love it. Den mörka, det här är en Marios såhär, Nolan-period typ. Ska jag ha den där? Ja, vi gör så här. Nej men bujäveln. Åh nej. Moonwalk flyger bakom. Hej då. Shit, det är mycket. Oh! Man kan fortfarande hoppa på dem trots att de har en... Jag gissar att man kör in kniven i huvudet ännu Nej! Kör in kniven ännu längre in i huvudet på dem. Det är väl så det måste funka det här. Mario, din våldsamma jäkel. Du är som en... Du är som Dexter. Du, man vet att du gör fel, men ändå hejar man på det. Wow! Förlåt, var det en vampyr som stod där bara rakt upp och ner? Är det någon... Jag bara går in och trycker, vet du. Och vad händer? Vi glömmer det där. Just det, monsonen också. Monsoon! Det var inte det jag skulle säga, men... Nu har jag 269. Vad ska jag göra med det här då? Vad kunde man få för 1000? För 1000 kronor! Jaha, okej. Okay. Vi har bättre och bättre... 20... Antingen blottade den där lilla... Vad det nu var mig, eller så var den tunga ut. Jag är inte säker. Kan ha varit någon som blottade. Nej. Har vi varit här? Oj, där är stora slottet. Tid ska vi väl inte nu, nej. Det var ju så. Just det, jag måste hämta. För det är därför spelet heter 6 Golden Coins. Måste jag hämta alla mynten för att ta mig. Var ju. Det lät mer som
Eller Valuigi. Som är ett så dåligt namn. Valuigi. Ska vi klara den här bossen? Jag vill se de här myrorna. För jag gillar inte getingarna. Myrorna kan jag hantera. Bang, bang, bang. Oh, jävlar vad högt jag måste hoppa. Nej men alltså jag är... Wow. Wow. Jag är... Jaha, man kunde ducka för att se neråt, eller? Jo, titta. Bra lärdom. Jag är överraskad över hur mycket som sitter i minnet ändå. Och jag tror nog för att jag har spelat det här, alltså, det har jag verkligen. Men det är inte så mycket. Det är mycket dimmigare minnen jämfört med Nintendot. Att man tittar för att av den enkla anledningen jag spelade 8-bitars Nintendo mycket mer. Men jag sa det i en video häromdagen när jag satt och spelade att jag börjar långsamt känna att 16-bitars spelen, wow, är någonting som tilltalar mig mer i vuxen ålder. Åh, jävlar! Reaktionen som en, du vet, som är lika snabb nu som när jag var 10. Så bara, nej. Men tv-spelen hjälper mig definitivt att hålla upp med mina reflexer. Det kan jag säga. Nej, men jag har mycket mer minnen med 8-bitars. Men jag börjar känna liksom att 16-bitars är fruktansvärt spännande. Av den enkla anledningen att man lyckades göra så mycket. Man tog liksom koncepten och lyckades avbilda arkadspelen på ett annat sätt. På ett bättre sätt än vad 8-bitars konsolerna någonsin klarade av. Och det här är en morot, eller hur? Nej, jag tar den här, ja. Och 16-bitars genren, eller i alla fall om man tittar på en Super Nintendo och Mega Drive, börjar på riktigt imponera på mig ordentligt. Mer än vad det gjorde, för jag hade ju Super Nintendo först väldigt sent. Nej! Ugglan! Hjälp mig! Yes! Ugglan, vet du, kan man lita på. Bam, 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 bam. Här är ju öronen bättre än den där jävla. Det var en fågel att se vilsen ut, hörru. Han typ skelade och undrade, var fan har jag hamnat någonstans? Och vad får han? En Mario i kaninöron som hoppar på huvudet på han. Jaha, vänta. Oh, vi tar de här istället. Eller vi tar bägge två. Såklart. Okej, det kanske inte... kanske inte var det roligaste. Det har jag märkt i vuxen ålder. När man som liten hade de här... Det här var ju liksom spelet... Fick man det här spelet, då spelade man det ju. Det var liksom inte så att det gick att köpa ett nytt imorgon. Det var ju liksom en engångsgrej. Eller det var ju en sällsynt sak att man fick ett spel. Men i vuxen ålder har jag verkligen blivit så här, men jag orkar inte ta alla bonusgrejer, så här, låt mig, jag vill bara ses komma till slutet. Oh! Jag kommer inte ihåg vad man gjorde. Jag gissar att man hoppar på honom. Ja, okej. Betydligt enklare när man har kaninöron, kan jag säga. Det här var det som räknades som utmaning när man var liten. Ja, helt otroligt. Det här var roligt. Men du, tack för att du kollade. Tyckte du det var roligt? Jag hoppas det. Innerligt.
Och är det så att du gillar den här serien eller det jag gör eller sättet jag pratar på eller sakerna jag pratar om, så får du ju hemskt gärna stanna. Jag tänker inte tjata på dig om att du ska göra någonting speciellt, för du vet hur, jag gissar att du är gammal nog och erfaren nog för att veta hur YouTube funkar och hur du hjälper folk som du tycker gör bra saker på YouTube. Jag är glad att du snubblade in här och vi kanske aldrig ses igen, men oavsett så önskar jag dig en fortsatt fantastisk dag, kväll, morgon eller när du nu såg det här. Och så hoppas jag att vi ses i en video framöver. Ha det fantastiskt! Hej!